Mats studerar till lärare i Göteborg. Hans familj bor inte i Göteborg. De bor i Borås. Mats längtar efter sin familj varje dag. Ibland åker han tåg hem på helgerna. En tågbiljett kostar 300 kronor tur och retur. Han har inte råd att åka hem så ofta. Han är ledsen ibland. I sommar ska han åka hem.